Dow Jones stängde nära 20 000 nivån. Vad betyder det? Alltså, det här med 20 000 på Dow Jones och så vidare, jag har ju genom åren passerat några sådana här landmärken och det betyder absolut ingenting. Men det är kul siffra. Mm, varför då? Vad är det som är det liksom mer att det är... Alltså det kan gå upp, det kliver över den gränsen och tre veckor senare så har det rasat ner utför igen. Det är på något sätt liksom fokusering på den där siffran så folk glömmer bort vad det egentligen som ska driva aktier uppåt och det är vinstutveckling, tillväxt i ekonomin. Mm. Och det vi ser sista månaden, 1,5 nu i samband med valet av Donald Trump, det är ju någon sorts omsvängning i syn på tillväxt i USA som ju inte på något sätt korresponderar med den underliggande statistiken. Mm. Utan här ligger man ju och plockar hem vinstökningar och tillväxtökningar ett par, tre år framåt i tiden, om överhuvudtaget han kan göra så värst mycket. Alltså. Tror du det här kan fortsätta? Man pratar ju om att då rallyt ändå ska fortsätta, börsen ska upp ännu mer. Det finns ett scenario där faktiskt börsen går upp både globalt och i Sverige ytterligare än 10-15%. Mm. Och det är mer bygger på att vi står inför utblåsningen innan det verkligen ska gå ner. Alltså. Mm. Men i grunden nej. Alltså de amerikanska börserna, den svenska börsen är högt värderad. Vi har räntor som stiger. I USA har vi en superstark dollar som gör att den mediokra tillväxtstatistik som de har i grunden inte har några större möjligheter att överraska positivt det närmaste kvartalet halv. Så nej, det borde ta slut nu. Men återigen, rörelser kring olika topplägen, det är något för de här chartisterna, ja, tekniska analytikerna att sitta och fundera över. Alltså. Men på sikt en det är för högt värderat, så enkelt är det.